Att få hit fyra tjejer, det känns ju ja, det känns fantastiskt. Sen man var i Sundbyholm så har man ju knappt tänkt på något annat. Man har ju knappt kunnat göra de dagliga sysslorna utan att man har tänkt på dem. Ja, men jag är ju skittaggad på att träffa de här tjejerna. Nu vill man bara... Ja, kan inte komma nu.